Viktor Ledin, jag har precis varit inne och tackat av publiken här. Hur är känslorna att ha tagit det här till match 7? Känslan är bra. Tycker det är en jämn match ändå. Båda har lite långa anfall i periodvis och liksom... Men jag tycker ändå vi håller dem bra på utsidan och Thomas är grym i kassen idag igen och... det är skönt är det. Hur ska det bli att spela en match 7 nu uppe på långfredagen i Jönköping? Det ska bli väldigt kul. Det är inte ofta man får spela en Game 7 och... Det gäller att gilla det här tillfället och gå ut och njuta och bara... Ta in det här. Att vi kan göra något jävligt bra den här säsongen och... Rädda upp den på ett bra sätt här och... det ska bli skitkul. Hur är det att tacka den här publiken då med sista hemmamatchen för säsongen i alla fall? Nej, det är grymt. De har varit magiska här i våra hemmamatcher så att det är otroligt att vi har dem efter den dåliga säsongen vi har haft och kunna... Att de sluter upp och stöttar oss här, det är underbart.